Det är sånt som svenskar gör och gillar och dricka som äta är den ställs hur svart oss. Tacos i dag liksom chile och kebabrullar. På döden muttern för ett röst utan att säga it's a love. Jag blev noll, han gillar sockerbullar. Fast ibland är det ett äpple och banan. Yeah, yeah! Woo! Själv gillar jag det vill säga latte och även vanligt te och kaffe och pasta och sånt, då är det bra. Men liksom sänds hyfflans kors och rock and roll. Medan jag är frys och frukt i land. Han gillar Elvis liksom jag. Den har svart som det handlar. När vi var i Stockholm sist så tog jag med en Coca-Cola, Coca-Cola. Är det kaffe? Yeah! Så sagt! Kaffe och svensk, hur svensk oss det är grejer det. Och nu är det bara till våra stålhörd revokaler. Men vi vill också komma till er och spela lite för er. För det man övar här, det är det som man tar med när man spelar för er. Jag menar att du kan gilla och gilla och lira liksom jag och liksom Brian Boga och även Kenny la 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 la. För det är ju viktigt att visa upp sig med sitt barn. Alla arrangörer måste komma på något sätt få oss att komma och spela. För vi är inte så dyra på nävån. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. No, shoot, oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah.